And I quote, "We're basing our government policy, our economic policy, and the policy of restricting fundamental rights presumably on completely wrong data and assumptions about the coronavirus. If it weren't for the test results that are constantly reported in the media, the pandemic would be over because nothing really happened. Of course, there are some serious individual cases of illness, but there are also some in every flu epidemic. There was a real wave of disease in March and April, but since then, everything has gone back to normal. Only the positive results rise and sink wildly again and again, depending on how many tests are carried out. But the real cases of illnesses are over. There can be no talk of a second wave." The allegedly new strain of the coronavirus is, Dr. Eden continues, only new in that it is a new type of the long-known coronavirus. There are at least 4 coronaviruses that are endemic and cause some of the common colds we experience, especially in winter. They all have a striking sequence similarity to the coronavirus. And because the human immune system recognizes the similarity to the virus that has now allegedly been newly discovered, a T-cell immunity has long existed in this respect. 30% of the population had this before the allegedly new virus even appeared. Therefore, it is sufficient for the so-called herd immunity that 15 to 25% of the population are infected with the allegedly new coronavirus to stop the further spread of the virus. And this has long been the case. Regarding the all-important PCR tests, Eden writes in a piece called "Lies, Damned Lies, and Health Statistics, The Deadly Danger of False Positives," dated September 20th, 2020, and I quote, "The likelihood of an apparently positive case being a false positive is between 89 to 94%, or near certainty." Dr. Eden, in agreement with the professors of immunology Kommer from Germany, Capel from the Netherlands, and Cahill from Ireland, as well as the microbiologist Dr. Arve from Austria, all of whom testified before the German Corona Committee, explicitly points out that a positive test does not mean that an intact virus has been found. Han har hållit i 60 år diverse rättegångar. Han har dömt till och med Deutsche Bank. Och nu håller på och samlar alla länder att hålla sina nationer med modet uppe. Och de bästa juristerna, de bästa rättsmänniskor som kanske inte ens är jurister, de ska öppna nu i varje land samling av skadeståndskrav för den här fruktansvärda perioden som är värst i världens historia. Och han har webbsidan, ni finner den där. Och jag har översatt den texten där han beskriver allt det här på sin webbsida faktiskt från italienska till engelska. Och ni kan hitta mig, läsa upp det på engelska på kanalen Indigenous Court på YouTube. Gå in där och se hur han har byggt upp den här rättegången och gör era egna anmälningar. Since July the 10th, 2020, this committee has been listening to a large number of testimonies from international scientists and experts to find answers to the questions about the coronavirus crisis, which more and more people around the world are asking. Gör han inte det, då fortsätter vi det här varje söndag och kommer samman och kanske går om till att det ska bli varje dag. Och vi kommer växa och bli större. Och när jag säger vi är det inte bara vi som är här, utan vi som människor som vägrar behandlas som boskap. Yes! En annan grej som jag kan ta upp
och det är faktiskt väldigt viktigt. I den här sörjan, den här historien, så ingår även vaccinering och massvaccinering. Det vet vi. Det finns redan motioner där man försöker påtvinga folk att massvaccinera sig, att allmänna vaccinationsprogrammet ska bli I helvete eller? obligatoriskt. Exakt. Helvete eller? Och jag säger så här. Det är grundläggande att alla människor ska få bestämma över sin kropp, eller hur? Ja! Så, vi vet att vacciner innehåller, precis som många livsmedel där inne på Coop som inte är ekologiska, innehåller tillsatsämnen som kan vara cancerframkallande, innehåller konserveringsämnen som kan vara dåliga på många olika sätt. Och vill man vaccinera sig för att man tycker att det är en bra grej, ja då stöttar vi det. Men man kan inte komma och försöka tvinga andra. Alla människor bestämmer över sin kropp och tvångsvaccinationer vi kommer aldrig låta det bli en verklighet här i Sverige. Den här kvinnan som påminner mig om det här, hon vill gå igenom några vacciningredienser. Personligen tycker jag att vi kan hålla det kort, för jag tror många som är här är ändå medvetna om det. So, what I just... Swedish as well, but these are in English, the ingredients. Something in English. Okej, nu kommer hon gå igenom lite vacciningredienser här på engelska. Hallå allihopa! Jag tänkte fråga om det är någon snäll person. Jag glömde mina glasögon hemma, annars kan inte jag läsa upp det här. Tack. Trean är bra. Du tar dem. Så nu inte håller mikrofonen åt mig. Jag håller det. Man tycker illa. Nybörjare. Jag är också nybörjare, så det är lugnt. Okej allihopa, jag heter Sharon McLaughlin och ni kan hitta mig på Instagram på Who Opened the Gate to Hell 2. My accounts get deleted all the time, I'm heavily censored. Okay, so I want to tell you a little story. I've been contacting my children's school and having a few problems with them because I wanted to inform them about the vaccines and the ingredients. The head teachers do not care. They have been given information of what is in the vaccines. The school nurses and the school doctors, I asked them, do you know what the ingredients of the vaccines are? They said no. I sent over an email with this information about the vaccines also to Robert F. Kennedy's Children's Defense Organization. They do not care. So here is a short explanation of what is in the vaccines that they are giving to the children in school. And the most lethal one is the HPV vaccine, which they say cures cervical cancer. It is the cause of cervical cancer and is well known and proven. So here is what is in the vaccines. We have aluminium, which causes Alzheimer's. We have beta-propylactone, which causes cancer. We have gentamicin sulfate polymyxin B, which causes allergic reactions from mild to life-threatening. We have genetically modified yeast, and it can be incorporated into the recipient's DNA and cause genetic mutations. We have formaldehyde, which causes birth defects. We have formaldehyde, which causes cancer, probable gastrointestinal, liver, respiratory, immune, reproductive system poison, banned from injectables in the United European Union, yet still used in vaccines. We have latex rubber in the vaccines, which causes allergic reactions and allergies. We have human and animal cells, human DNA from aborted fetal cells, pig and horse blood, rabbit brains, dog kidneys, cow hearts, monkey kidneys, chick embryos, calf serum, sheep's blood and more. Linked to leukemia and diabetes. Som en sån här textbrygg. Och sen fast rör sig.
We have mercury, also known as thimerosal, one of the most toxics in the world. Tiny doses cause damage to your brain, gut, liver, bone and marrow, nervous system and kidneys. And it's linked to autoimmune disorders and neurological disorders like autism. We have monosodium glutamate, MSG. Toxic chemical linked to birth defects, developmental delays, infertility and banned in the EU, yet still found in vaccines. Only 3 more to go, sorry. Then we have neomycin sulfate, also known as antibiotics. It interferes with the B6 absorption and can cause epilepsy and brain damage, allergic reactions from mild to life-threatening. We have phenoxyphenol, 2P2, used as antifreeze in our cars. Toxic to all cells and destroys the immune system. We have polysorbate 8 and 20, known to cause cancer, autoimmune issues and infertility. We have tri-M-butaphosphate, which is toxic to the liver, kidney and nervous system. These ingredients are in most vaccines, the flu vaccine and everything that you're putting into your children from birth. You give them a vaccine at birth, you get a customer for life. That's what Big Pharma wants. Thank you everyone, my name is Sharon McLaughlin. Ja, vi ska inte göra det här till en pratig grej, men bara för att avsluta det här. Ni kommer filma allihopa och dela i alla era grupper ni har och efter det här så kommer vi inte ha någon mer stående ovationer. För en hel grej med den här rörelsen är att vi har inga ledare, jag är inte eran ledare, vi behöver inte talare. Ibland har man läkare och sakkunniga som kommer att informera folk. Vi är här för att hålla andan uppe. Och det är det vi ska göra. Vi ska spela våra trummor, vi ska spela våra instrument. Det räcker med det här. Men som avslutande grej bara för att runda av Sharons snack angående vacciner. Det är viktigt att veta att det här covid-vaccinet skiljer sig från alla andra vaccin som hon gick igenom nu. Det är ett nytt vaccin. Det har aldrig i historiens tid utvecklats ett vaccin på så här kort tid. Den bygger på en helt ny teknologi. Jag tror det redan var klart i och för sig. Man injicerar längre avdödade virus, utan man injicerar genetiskt material som ska producera ytproteinet av det här viruset i våran kropp. Som sen våran kropp ska bygga immunitet mot. Ni hör ju hur det låter. Det låter inget bra. It's 1,000 times worse. Det är mycket konstiga förfaranden att ett vaccin ska gå att utveckla på mindre än ett år eller hur det har gått. Så i snitt så brukar det vara 7 till 12 år enligt min kännedom. Nu har de snabbat på det 7 gånger snabbare och man har inte ens gjort testerna så noga som man behöver. Och vissa av de här vaccinen har till och med skippat fas 3-testerna, vilket är katastrofalt. Och vi har redan faktiskt sett dödsfall i de här testerna. Det hände i Brasilien och det hände även i AstraZenecas vaccinationstest. Så att det här är vad det är. Fortfarande, vill man ta det, varsågod, det jag säger. Men kom inte och försök tvinga mig, mina barn eller mina medmänniskor. Det är upp till var och en att bestämma. Tack för idag. Nu vill jag hålla ta fram era instrument. Håll trummorna. Vi är färdiga med snackandet. Vi ses nästa gång. Det kommer... alla får vara kvar här så länge de vill. Det finns andra grejer tydligen på Kungsträdgården. Jag har ingen aning om vilka som arrangerar. Alla som vill får gå dit och marschera. Jag måste tyvärr vidare. Jag har barn och planer. Men inte just nu. Jag kommer stanna här tills vi har byggt upp en skön stämning och tills klockslaget som vi har annonserat har gått ut. Tack för mig. Tack för att ni kom.